Välkommen till en guide från Toaster.se. I den här guiden ska vi visa hur man monterar MVT Premium version 2 på en Derbysenda DRD Pro. Då börjar vi med att ta bort sadeln. Sitter med en mutter på undersidan. Lyft sadeln rakt upp där bak och dra den åt sidan. Sen behöver vi ta bort sidokåpan och den sitter med 1, 2, 3, 4, 5 skruvar. Tyvärr är min skada där nere, så min sitter med ett buntband. Sen har vi tändspolen direkt där bakom. Och jag har en trim CD, så om din ser svart ut så är det helt normalt, för då har du en original CD. Sitter fast med två skruvar, bara att skruva loss dem. Kontakterna på CD:n är bara att dra ut. Ibland kan de sitta lite extra hårt, så var lite varsam och smörj gärna upp med någon 556 eller VD40 för att de ska lossna lite lättare. Och sen är det bara att dra loss tändhatten från tändstiftet. Den där gula kabeln är 12 volt växelström till lampor, generatorn och så vidare. Den där gröna, det är helt enkelt dödaren, grönsvarta kabeln. Bort med växelpeten. Min satt med en 8 mm nyckel. Ta sen bort generatorkåpan. Den sitter med 1, 2, 3 skruvar. Även här med 8 mm nyckel. Svänghjulsmuttern måste bort. Ta och släta bort med en mutterknacka. Och glöm inte brickan som även finns där bak. Och för att få bort svänghjulet, använd en svänghjulsavdragare. Använd inte andra metoder som hammare och sånt, för det kan skada både vevaxel och svänghjul. Svänghjulsavdragare är väl investerade pengar. Är den lite bråkig och sitter tight, så kan man faktiskt ta hammare och knacka lite, som jag ska göra här nu. Knacka lite lätt och dra sig åt. Knacka lite lätt igen och dra sig åt. Och till slut så lossnar den. Och skulle det inte funka, repetera tills det lossnar. Och skulle inte det fungera, använd lite värme. Det kan göra så att grejerna expanderar och släpper lättare. Sen tar vi bort statorn, tre stycken skruvar. Och sen hela plattan, även den med tre stycken skruvar. Sen måste vi även ta bort krysskylen, även kallad Woodruff Shield, för att MVT Premium använder sig inte av krysskyl. Så det måste helt enkelt bort. Och man kan knacka lite upp och ner för att den till slut ska komma loss. Sen tar jag bara en avbitad tång och ja, drar den rakt ut. Jag passar även på att göra rent medan jag har allting borta. Och min axel var även lite rostig, så jag slipade lite rent med smärgelduk.
Här har vi ett MVT Premium tändsystem version 2 med stator, rotor och tändspole. Och det nya med de här är att CD-in är inbyggd i tändspolen och ingen separat CD behövs. Även en liten distansplatta följer med som ska sitta på motorn och sen ska själva statorn sitta fast på plattan. Ta plattan och dra sen genom alla kablarna innan du skruvar fast den och gör inte samma misstag som jag gjorde först. Jag skruvade fast plattan först och upptäckte sen att kablarna inte gick igenom. Så dra kablarna först och skruva sen fast plattan. Jag skruvar även fast skruvarna med lite Loctite för att utifall att det lossnar så blir det jobbigt. Skruva sen fast statorn på tändplattan med dens medföljande skruvar. Och ett tips är att skruva fast dem i mitten. För då kan man justera tändningen både fram och bak. Ett tips med kabelgenomföringsgummit. Klippa av den från originalkabeln och montera den på MVT-kabeln. Så kan man göra så som det sitter original och skydda mot väte och fukt med mera. Skruva sen bort tändstiftet för vi ska nu ställa förtändningen. Och har man inget fancy verktyg så kan man helt enkelt använda någonting och stoppa ner och känna vart kolven är. Och MVT ska ha 0 mm förtändning, alltså kolven högsta läget i TDC. Och det här tändsystemet kan rotera både medurs och motdurs. Och vi ska använda oss av den där. Den. Och på rotorn finns en markering som ska matcha med det där strecket. Och viktigt att den där står nu i TDC, 0 mm förtändning. Linjera upp rotorn med strecket där. Ta sen en hammare och knacka lite lätt på rotorn så att konan låser sig. Och skruva sen fast rotorn med original svänghjulsmutter. Och viktigt sen att dubbelkolla så att linjeringen är korrekt vid TDC. Så att stoppa in verktyget och känna vart kolven är så kan vi känna ungefär vart TDC det är. Och ligger den inte korrekt så kommer man bara släppa lite på statorn och vrida den till önskat läge. Därav satte vi skruvarna precis i mitten så man kan justera både fram och bak. Dra sen åt ordentligt så att den inte kan lossna. Det bästa är självklart att använda ett tändinställningsverktyg. Så jag tänkte visa här hur man kan hitta TDC med ett sånt här tändinställningsverktyg. Montera den och skruva fast den och gör som vanligt som man brukar göra med den. Och sen ställer jag tändningsställningsverktyget på 0,5 mm. Och där har vi stopp åt ena hållet.
och sen roterar den åt helt åt andra hållet. Och sen har vi stopp där också. Och precis mitt emellan de två stoppen har vi TDC. Och som ni såg, min markering är ungefär där. Så att jag kan utgå ungefär från det. Men är det inte riktigt riktigt, då är det bara släppa statorn och sen vrida så att man får den precis i mitten. Jag markerar även på statorn för att förenkla lite så att jag vet vart jag hamnar och vart jag ligger. På original CDI så kan man gänga loss den där, men på min trim CDI så kunde man inte göra det. Men gänga loss den där från din original CDI. Den här fungerar inte. Ta sen MVT-tändspolen och gänga fast tändkabeln i dens, tändkabelns hål. Prova sen även att dra lite så att den inte är lös eller går loss. Nu ska vi börja koppla lite kablar. Och tändspolen ska ju monteras i originalfästet där uppe. Och den här från statorn, den ska kopplas mot jord. Och enklast är ju på samma skruv som du skruvar fast tändspolen på. Och glöm inte kablarna som satt där från början original som också ska jordas. Svartröd kabel från statorn till svartröd kabel på CD-in. Det är även där du ska koppla in kabeln för varvtalsmätaren, om du har en sådan. Och den medföljande svarta kabeln kopplas in i den svartvita. Och kabeln behöver du inte använda om du inte behöver den, men det här är dödaren. Och den vita kabeln från statorn används inte på derby, så den är bara lägg åt sidan. Och den här kontakten är lite problem här nu. För det här är en DRD Pro och den här kontakten passade inte på min. Så här måste jag klippa av mig lite för att göra så att kontakterna passar. Och det jag håller i där nu, det är dödaren. Den ska inte svarta. Och den andra kabeln där, det är 12 volt in i elsystemet. Så att den måste jag skarva ihop med den gula kabeln från MVT. För det är generatorn därifrån. Så för min del behöver jag klippa av de här och skarva ditt egna kontaktstycken. Den här kabeln är nu dödaren, så den kopplar vi in i dödaren. Och det här är från generatorn, så den ska helt enkelt in i där elsystemet där för lampor och så vidare. Och återigen, vita kabeln används inte. Det här är min varvtalsgivarkabel, så den ska kopplas in i röd-svarta kabeln, men jag väntar med det till senare. Montera nu tillbaka tändstiftet och tändhatten, så ska vi nu provstarta, se om jag får ihop det här rätt. Thank you.
glöden fungerade som det skulle, lamporna fungerade som det skulle, så allting är rätt kopplat och i sin ordning. Tack för att ni kollade på den här guiden och prenumerera gärna och gör gärna tummen upp. Så hörs vi till nästa gång.